Jag heter Sandra, men det vet ni såklart redan. Ni vet också att jag älskar kärlek och feelings och allt däremellan. Och böcker. Så i det här programmet ska vi ägna oss åt det. Välkomna. Tillsammans med mina kompisar förstås. Och idag ska vi prata om förälskelse. Okej, vi sitter här i min soffa ju. Och vi ska prata om det ganska fina, eller ganska, det mega fina ämnet förälskelse. Mm. Oh, yay. Och i samband med det, även den här boken, Carolina Ramqvist, Alltings början, som handlar mycket om just det. Yes. Hur känner ni när jag säger ordet förälskelse? Begreppet förälskelse är olika för alla människor. Man kanske har gått igenom så här 20-30 förälskelser. Oj. I livet. Oj. Men då behöver det inte vara så här utblommade förälskelser. Nej. Eller sådana som man ens har nämnt det för. Utan jag har känt ibland att man bara kan se så här, ja men den där personen, det skulle kunna bli något. Mm. Och sen att det är liksom så här första fröet. Jag kanske skulle säga att jag har varit förälskad 3 gånger. Men då har jag annars aldrig haft ett förhållande. Nej. Många gånger att jag har blivit väldigt dum i huvudet av de här förälskelserna. Ja. Och att det inte alls har talat till min fördel. Utan att jag snarare har blivit en så här, liksom, klängig eller ståkig. Eller inte vågat liksom upphöjt den personen. Så kan jag känna att det är mycket i den här boken. Exakt. För den handlar ju då om en tjej som heter Saga. Och man får följa henne 10 år. Mm. Från att hon är 15 till att hon är 25. Och under hela perioden obsessar hon ju över en snubbe. Som hon kallar typ Stockholms vackraste man. Ja. Viktor Schantz. Som är någon slags festfixar-dude liksom. Mm. Vad tyckte ni om boken? Jag tyckte den var underbar att läsa. Ja. Alltså man vill bara fortsätta och fortsätta. Den här liksom kärlekshistorien som är helt knäpp. Ja, väldigt destruktiv. Det är någonting i enkelheten i boken och i klischéheten som gör att den blir så, som det står här, klassikervarning. Jag älskar citat. Mm. Ni vet kanske. Jag sprang in i Fredrik Merkel kväll, säger han, och ser på mig och ler och sträcker över den lilla rykande fimpen. Och han frågade vad som är på gång mellan oss. Mitt hjärta tycks liksom stanna när orden kommer på gång mellan oss. Och jag finner mig så snabbt som jag tror att jag bara kan finna mig när han avslutar meningen. Och jag sa till honom, jag knullar henne bara. Det tycker jag, det är väldigt talande för boken. Ja, det är hela boken. Det är hela boken. Att hon är så här, med har hjärtat utanpå kroppen. Och han är jätteelak. Ja. Och det känns som alla killar som man någonsin har dejtat. Åh, nej. Jävla skitkillar. Ja, När man är förälskad i någon så upptar det ens huvud på ett sätt som kanske inte gör när man är ihop med någon. Nej. Då kan man liksom fortgå med sitt liv. Medan när man är förälskad, då är det så här, bam, bam, det är bara konstant här. Mm. Hon är ju liksom förälskad i 10 år då, kan man säga. Går det? Ja. Du säger ja. Ja. När jag var 15 så träffade jag A. Och sen hade vi en on-off-grej i 7 år. Och då, vi blev aldrig ihop ens. Men vi var alltid på fel platser i livet. Så att det kunde aldrig bli vi liksom. Mm, tjatigt. Yes. Hon är ju hela tiden på helspänn och tolkar varenda sms eller meddelande eller brev eller vad han säger. Typ när han kommer fram på en klubb och bara XX frågar om det var något på gång mellan oss. Vad säger du? Och hon bara, på gång! Ja. Vi! Mm, bara, till och med det lilla ordet är liksom storslaget för henne. Mm. För att hon får så lite av honom hela tiden. Och det är kanske därför förälskelsen heller aldrig tar slut. Exakt. Mm. Men hur, alltså jag tänker på det, hans fram och tillbaka beteende. Är det okej att hålla på så? Hur gör man när någon är förälskad i en? Ja, man får ju ta ett visst ansvar. Det tråkigaste att bemötas med är ju kyla och avstånd. Liksom. Mm. Men det är det ansvarsfulla sättet och kanske det friska sättet. Alltså man kanske blir lite så här äcklad av någon som är förälskad i en. Mm. Om man inte är det själv. Gud.
Men skulle, om någon blev förälskad i dig, skulle du backa då? Nu ja. Är du gift, men ponera att ja. Du var singel och någon blev kär i dig, men du var inte kär i den. Jag har varit, då har jag alltid varit supertydlig. Ja. Alltså så här otrevligt tydlig. Mm. Det är svårt, för att sen så, ja, jag har varit i den situationen. Då har jag försökt vara så här nej, men sen så blir man ju full. Och så har man ju telefonen. Och så, exakt. Och så, blir, så är det så himla enkelt. För då vet man att de är där 5 minuter senare. Ja. För det är ju en fruktansvärt elak sak. Eftersom man varit i motsatt situation också. Ja. Man vet ju hur det är. Där. Ja, den här gången kanske. Mm. Hur är ni som förälskade? Gustav? Jättejobbig. För att jag har ju inget filter. Liksom. Det är bara, allt bara kommer ut var den är. Liksom. Kan du få ångest av det efterhand? Ja, ja, extremt. Framförallt på fyllan. Det ju, finns ju inget deppigare än att vakna upp. Och så har man skrivit en novell. En novell 03:45 och allt är felstavat. Oh, nej, Gustav. Nej, men det är ju jättesorgligt. Hur är du som... Jag skulle säga att som vuxen, väldigt tydlig med det. Mm. Jag kör dig. Mm. Vi, är du det mig? För att annars måste jag ta mig vidare från det här. Jag vill att saker ska lösas fort, för att jag vet ju av egen erfarenhet hur jävla jobbigt det är att vara förälskad för länge. Ja. Så. Nu är det läsarfrågetime. Jag har frågat mina bloggläsare på Bloggis och berättat vilket ämne vi ska prata om. Och jag tog en fråga som jag tycker ändå är ganska intressant. Okej, hjälp. Är det okej att vara så kär och ha det så bra att man spricker? Jag har varit tillsammans med min partner i nästan precis ett år. Varje dag blir det bättre och bättre och bättre. Jag är livrädd för min egen kärlek. Jag är rädd för att det här är det finaste tiden i livet som jag kommer få. Hur hanterar man sina känslor? Hälsningar Håkan Hellström. Ja, shit, vad sjukt. Det var panik. Det där är nog väldigt få som får uppleva. Mm. Och det är nog bättre att uppleva det vart det än bär. Liksom, än att inte ha gjort det. Kör bara. Var kär. Det här kommer säkert inte hålla för resten av livet. Du kommer flytta till Paris och hitta någon annan. Och du kommer flytta till Barcelona och hitta en tredje. Och det, kör bara. Fortsätt. För det är nej. Ända för en slut av dagen är du 24 och då är livet skit. Bra kommentar. Herregud vad hon ska skatta sig lycklig. Ja. Att hon känner så här. Och bara liksom känna med den känslan. Ja, det är inte lätt att vara förälskad. Nej. Men hörni, visst har ni också boktips med er? Nej, men jag glömde att det skulle vara en bok. Vad tar ni med böcker och tips om? Kul. The First Bad Man av Miranda Julie. Eller Julie, från en amerikansk. Eller July. Ja. I den här så hoppar kärleken och förälskelsen fram från ett väldigt oväntat håll. Ja, bra tips. Ja. Tack så himla mycket. Tack själv. Gillar ni rödvinet? Ja, det är toppen alltså. Gustav, för att nu är faktiskt dags för att gå. Ja. Så vi är bra snabba på det. Tack för den här alltså, gången. Alltså, tack så himla mycket för att ni kom. Det var jätteroligt. Tack och hej då. Det ses inte allt för länge. Det går super.